nästa talare, Alicia Fagerving från Wikimedia Sverige, ska tala om strategisk inkludering av biblioteksdata på Wikidata. Välkommen Alicia. Tack. Tack, hörs jag bra här. Jag heter alltså Alicia Fagerving och jag jobbar som utvecklare på Wikimedia Sverige, precis som min kollega Axel. Och data är det bästa jag vet. Och idag är jag här för att berätta bland annat om ett projekt som heter Wikidata, som Axel nämnde, men också om bibliotekskataloger och om bibliotek som tar klivet in i framtiden där allt är data och allt är sammanlänkat. Men innan jag gör det så vill jag gärna ställa en fråga till er. Hur många här känner till Wikidata? Fantastiskt. Och hur många har använt Wikidata för att sprida eller förbättra sin organisationsinformation? Det är också några händer och det är fantastiskt. Jag hoppas att även ni som inte känner till Wikidata eller inte använder kommer att ha nytta av den här presentationen. Föreningen Wikimedia Sverige, som jag alltså jobbar på, jobbar med att sprida öppen kunskap. Och kunskap kan ha många olika former. Det kan vara text, som på Wikipedia. Det kan vara bild eller ljud, som på Wikimedia Commons. Men det kan också vara strukturerad data. Den bästa och mest ädla formen av information, om ni frågar mig. Med strukturerad data kan vi beskriva världen med enkla faktapåståenden som går att förstå för både människan och datorer. Vilket innebär att de kan analyseras, länkas samman och återanvändas. Och självklart finns det ett Wikimedia-projekt just för strukturerad data. Wikidata är ett så kallat systerprojekt till Wikipedia. Och det grundades år 2012 som en databas för länkade öppna data. Wikidata drivs av Wikimedia Foundation, precis som Wikipedia. Och precis som Wikipedia så kan Wikidata redigeras av vem som helst. Och allt innehåll på Wikidata kan också återanvändas av vem som helst eftersom licensen är CC0. Och idag innehåller Wikidata drygt 56 miljoner objekt. Den underliggande strukturen är tänkt att vara väldigt flexibel, det vill säga lämplig för olika sorters data. Wikidata innehåller alltså uppgifter om allt från personer, orter, organisationer, taxa och inte minst verk. Det kan vara artiklar, böcker, tidskrifter, konstverk till och med. Men nu ska jag fokusera just på verk som böcker, artiklar och tidskrifter. Det har nämligen visat sig att Wikidatas enkla och sammanlänkade struktur gör den till en förträfflig bibliografisk databas. Och eftersom Wikidata kan redigeras av alla så betyder det att alla sorters befintliga öppna datasamlingar kan laddas upp dit. Och vi som sitter här är ganska privilegierade eftersom Sverige och svenska myndigheter blir bättre och bättre på öppna data med varje år som går. Och när det gäller just bibliografiska data
så finns det Kungliga biblioteket som har gjort medvetna satsningar på öppna data. Stora delar av katalogen Libris släpptes under en öppen licens för några år sedan. Och mer specifikt handlar här om databasen Svenska nationalbibliografin som innehåller information om de böcker och tidningar som har publicerats i Sverige. Och det rör sig om ganska många poster, cirka 73 000 000. Och den databas uppdateras i stort sett varje dag och det kan bli 15 000 nya böcker per år. Och deras bibliografiska uppgifter är idag tillgängliga under licensen CC0. Alltså data som bokens titel, författare, utgivningsår och så vidare. Och Kungliga biblioteket fortsätter att jobba med att modernisera sina datasamlingar och det sätt på vilket de tillgängliggörs. Strukturerade öppna data är bra, men länkade öppna data är ännu bättre. Och KBE utvecklar just nu en ny version av Libris och blev i och med detta världens första nationalbibliotek att gå över till länkade öppna data. Det nya Libris bygger nämligen på plattformen BibFrame 2.0 och skapar helt nya möjligheter när det gäller att söka och länka till information. I samband med övergången till BibFrame 2 och utvecklingen av nya Libris, vilken alltså pågår fortfarande just nu, valde KBE att undersöka Wikidata och dess möjligheter som en bibliografisk databas. Och det blev vi på Wikimedia Sverige som fick samarbeta med KBE i denna satsning. Det blev ett projekt som vi valde att kalla strategisk inkludering av biblioteksdata på Wikidata. Och det här projektet har varit både givande och lovande för framtiden. Det är nämligen enkelt att översätta den struktur som finns i Libris till den modell som används i Wikidata. Det skulle alltså teoretiskt gå jättebra att ladda upp hela nationalbibliografin till Wikidata. Och där är vi inte riktigt ännu. Men vi har lagt grund till det. Till exempel har vi kopplat författare på Wikidata med deras motsvarande poster i Libris auktoritetsdatabas. Det finns just nu ungefär 60 000 objekt på Wikidata som föreställer personer och som länkar direkt till Libris. Och just externa identifierare är ett väldigt tacksamt ämne eftersom det finns väldigt många av dem på Wikidata. Bland annat identifierare från olika bibliotek som GND, Sudoc och så vidare. Men först och främst WIAF finns med. WIAF är ett internationellt system för auktoritetsdata som länkar samman poster från ett stort antal nationalbibliotek. Och WIAF-poster länkar faktiskt tillbaka till Wikidata. Det visar alltså att Wikidata har tagit en självklar plats i auktoritetsvärlden. Vi har också testat att importera data om böcker från Libris till Wikidata. Vi började med ett mindre antal, några hundra stycken. Och till detta valde vi böcker
som finns med bland de mest citerade, de mest hänvisade på svenskspråkiga Wikipedia. Det finns nämligen en idé om Wikidata som en central databas av bibliografiska data som kan återanvändas just på Wikipedia. För att göra det lättare för skribenterna att citera sina källor. Något som är oerhört viktigt för Wikipedias kvalitet, som ni säkert är medvetna om. Om ett bibliografiskt objekt finns med på Wikidata så behöver inte skribenten själv skriva in innehållet i en fotnot till exempel. Utan det räcker att anropa objektets unika ID-nummer på Wikidata. Och det skulle göra det betydligt lättare att ange källan på ett korrekt sätt. Utan att behöva tänka på hur det ska formateras. Så att skribenten istället kan fokusera på artikelns innehåll. Och vi skulle kunna fördjupa oss ytterligare i detaljer, men istället vill jag nu berätta lite mer generellt, men fortfarande med bibliografiska data i åtanke om varför aktörer som jobbar med öppna data och kulturarvsdata bör ha ögonen öppna för Wikidata. Alltså varför är det en bra plattform för öppna data? Den mest värdefulla aspekten av Wikidata, tycker jag, är att allt är sammanlänkat. Det betyder att varje nytt objekt som skapas eller som berikas med ny information skapar oerhört mycket mer värde just genom sina kopplingar till andra objekt. Och det är genom dessa kopplingar som ny kunskap skapas. Man kan till exempel med hjälp av Wikidata undersöka frågor som vilka författare är begravda på en kyrkogård nära mig? Eller vilka svenska författare har belönats med tyska ordnar? Med en enda knapptryckning kan man genomföra helt nya sökningar som en vanlig bibliotekskatalog inte kan ge dig svar på. Och vidare måste man nämna att Wikidata kan redigeras av alla. Och det kan låta läskigt, men Wikipedia bygger ju på precis samma princip. Och det funkar ganska bra. Det finns tusentals volontärer världen över som lägger ner timvis med arbete på att leta upp fakta och berika Wikidata-objekten med. Och det betyder att Wikidata är en levande organism. Att ladda upp ett dataset till Wikidata är verkligen att släppa informationen fri så att den kan växa och göra mer och mer nytta. Och trots att Wikidata bara har funnits sedan 2012 så har det redan blivit en uppmärksammad plattform i hela världen som används bland annat på kulturarvsinstitutioner som ett auktoritetsnav att länka till. Och ja, vad kan ni göra idag för att utnyttja Wikidata? Först och främst kan ni helt enkelt gå in på Wikidata, hitta något objekt som är intressant, se vilken information som finns, redigera och förbättra den. Ni kan läsa mer om vårt biblioteksdataprojekt på hemsidan, vilket adress är där.
Eller så kan ni också fundera på hur ni kan förbereda er institutions data för Wikidata. Här finns några punkter av vilka jag tycker licensfrågan är det viktigaste. CC0 är den licens som används på Wikidata. Det är också jättebra om data är i ett öppet format som går att, läsas, laddas ner och redigeras av så många som möjligt. Och det är jättebra om ni använder sig av principen om länkade strukturerade data och länkar till andra datasamlingar som till exempel Kulturnav eller just Wikidata för att göra det enklare för användarna att förstå vad som är vad. Och om ni vill ha mer information om Wikidata eller om hur ni kan jobba med Wikidata, andra Wikimedia-projekt eller strukturerade öppna data så kan ni kontakta oss på Wikimedia Sverige. Så kan vi hjälpa er. Tack! Tack! Det går bra att ställa frågor. Någon som känner sig glad? Jag funderar på det du pratade om skillnaden mellan strukturerad data och öppen länkad data. Ja. Skillnaden däremellan, finns det alltid fördelar med öppen länkad data? Fördelar och nackdelar? Öppna länkade data är en bättre form av strukturerade data. Mm. Strukturerade data är alltså maskinläsbara data som inte är fritext utan har separata fält där det är enkelt att hitta det man vill hitta. Öppna data är alltså data som man släpper under en öppen licens och tillgängliggör för allmänheten. Mm. Och länkade data är det är data som länkar till andra datasamlingar med hjälp av unika identifierare till exempel. Så att om det finns ett författarnamn då är det bra att det inte bara är fri text. Så att användaren undrar vilken svensson det är som menas. Utan användare identifierar som till exempel Libris-identifierare som pekar precis på den här personen i andra databaser. Mm. Okej, okay. Tack så mycket. Tack.